Jag blir galen på de här jävla blommorna. Har hon rasa? Den är kall. Jag tycker om varm mat. Min herre, vi byter ut den genast. Självklart. Jag ber tusen gånger om ursäkt. Nej! Nu får du fan ta bort dina lådor. Ja då, de är borta direkt efter semester. De ska bort nu. Asså. Du kan inte tänka dig... Nu. Nej, nej. Jag grejer det. Tjena, tjena. Du har kommit till Bosse Perssons blomlådor på Torge. Mitt inne just nu då vi är ute i lite affärer. Men tala gärna in ett meddelande här på bandet så ringer jag upp så fort jag får chans. Tack! Hej Morgan! Vart är pushen? Den hade jag bara lånat. Hur är med mamma då? Ja, men det var ju kul att du ska hänga med. Det här är sista minuten. Sist in. Vakna nu fortfarande så där tidigt om morgnarna. Jag vet, det blir inte bara du och jag. Jag träffar en ny tjej. Skitsnygg! Skulle du inte sälja dem där? Morgan, hälsarna. Det krockar lite, hon skulle ha semester. Men han sover länge på månaden. Ja, här har du mina. Tjena. Ska vi åka då? Långt
minigolf. Lägg av. Jaha, semester. Jajamän. Ja, här ska storvägen fram. Asså. Vi ska dra när utanför samhället här borta. Så där får de väl slå igen. Men här ska de gå efter gamla vägen en bit. Så det där gamla pensionatet som ligger här borta. Det kommer att ligga bra till när tyskar och japaner kommer. Jaså. Beklagar, här i fullrulle nya glassboxen kom för en timme sen. Och så parabolen. Dyra grejer, dyr mycket på gång nu, mitt i en begravning. Ja, det ska man ju vara glad för. Att du hade flyttat till stan. Nej, det här är ju mitt hem. Och så rör det lite på sig som du ser. Ja, jag ser det. Ja. Vi har precis fått den nya glassboxen. Och det var bra att du kom, så kan vi se hur vi ska ha den nya verandan. Vad för glassbox? Vilken jävla veranda. Ja, din farbror tyckte det. Jag hann tillbaka. Visste du inte det? Han har sålt det där i Sydamerika. Ska du stanna? Ja. Förlåt, var det inte lovat en mazarin till kaffet? Sjung en sång till så kommer jag. Hej. Hej. Var du hemma igen? Vad säger jag om att titta till huset? Det är mitt. Vi satte in en annons, som förr i tiden. Här är min Alma. Hon hjälper till. Den ska bli tryckimpregnerad. Va? Verandan. Dyrare, men för livet. Ni är så många, jag trodde ni skulle vara en. Vi kan tränga ihop oss. Då får familjen här bo i Lyckebo.
Tack. Men måste du vara på allting hela tiden? Förlåt då. Vi skulle prova en servitörjacka. Mm. Vänta. Ja, det här är Rolf Jämtland. Ja, vänta. Jag skulle visst hjälpa till lite redan imorgon. På en begravning. Det kan man då. Och så att, ja, de fick flytta isär. Allergi alltså. Och, ja, det är tur att folk dör. Sen flyttar hon ihop med en annan och... Likadant där. Hon var allergisk. Mot honom alltså. Det... Hej. Kan man vara? Mot en annan människa. Det tror man inte, men det kan man vara. Varför vill inte den här gå nu då? Men den här blir nu bra. Mm? Det blir inte så ofta. Säg inte det. Det bor mycket gammalt folk här i bygden. Ja, nu sen han har fått hand om begravningarna så. Inga levande gäster. Vi har ju systrarna Lindgren. Vi har ju Bergström. Ja, men de är ju också gamla. Och Bergström är sjuk. Han är riktigt dålig har jag hört. En läkare som är sjuk. De var ju illa. Vad finns det för andra ställen här omkring då? Finns inget annat... Vi har ju motellet. Ja, det är ju 5 mil härifrån. Ja, men de går det bra för har jag hört. Men den här vägen då? Vägen? Nej, nej. Jag tänkte på ett annat ställe. Mer söderut. För helvete, sa du inte att du skulle inte jobba? Jag tänkte det skulle bli en överraskning. Ja, det var ju en jävla fin överraskning. Kommer du ihåg vad det var du sa vi skulle någonstans? Pool, sjösikt och tennisbana. Men måste du spackla sig in i helvete? Och spackla sig för han med jipen. Kolla ner i varma stödare. Pesons vägkroga. Vad menar du? Det här stället kan bli rena guldgruvan när den nya vägen kommer. Det kan bli världens sucke. Och de där nere vet ingenting. Perssons hotell. Gästgivare B. Persson. Och Perssons blomlådor då? Kom nu så går vi, annars missar vi middagen också. Mm? Det var inte mitt fel att inte blomlådorna blev något. Jag trodde på dem. Eller Perssons skoidé. Den snodde ju KF. Fick du inte med någon snyggare skjorta nu? Hur då? Ska du inte hänga med dig? Old fashioned romantic hotels. Här var vi. Då var vi lite sugna med det, Hansson.
Här är körigt just nu. Det kommer mer folk än väntat. Sen brukar ju inte personalen äta där inne precis. Vi ska se om inte lilla Alma har något gott över där ute i köket. Det är inga problem alls att värma på spisen där uppe hos er. Vad håller du på med? Något gott i köket. Något gott. Du har i alla fall bara kommit hit för att jobba. Nej, där är nu. Det är inte mitt fel. Jag har ju bara försökt greja den här semestern lite smidigt. Du ska ha sett, det såg ju dunder ut i tidningen. Önskas servitör till hotell vid Badsjö. Fri kost och logi mot servering vid behov. Svar till Norrlandspärlan. Jag åker hem. Precis som du. Man kan inte låta någonting vara. Man borde fan köpa det här stället och sparka varenda en. Så fort jag får igång bilen så sticker vi. Man skulle kunna ha en djurpark här. Hallå? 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 Ja, nu hörs det jag. Ja, men huset är för fan mitt. Vet att det finns en försäkring som farsan har betalt på i alla år. Och sen kärringen Hansson. Va? Hallå? 1,5 + 5. Ja. Så 1,5 miljon plus något tillägg på 1,5 miljon. Hallå, hallå, hallå? Ja, det kommer att sitta fint. Det kommer att sitta fint. Hallå? Ja, det kommer att sitta fint. Ja. Kommer du sitta fint? Ja, det kommer att sitta fint. Hej. Hej. Får en bensin? Farsa är anställd hos oss, va? Delvis. Tegelsjögruppen ska sälja. Här finns bara massa jävla knott och bar. Vi ska köpa något på västkusten istället. Men ingen vill köpa det här skitstället. Min pappa vill! Var kan han få de stålarna ifrån? Köpte jag till resan. Jag vet inte ett skit om den nya vägen, det är helt klart. Tröttnar du aldrig? Jag jobbar. Jag har aldrig haft något själv. Jag fyller ju för fan snart gubbe. Hur är världens läge här? Ge mig av det här stället 5 år. Sen har du din swimmingpool, solarium, tennisbana. Vi jobbar upp stället från grunden och så säljer vi dyrt och drar till Västindien. Gud, så dumt. Vad är det för dumt med det? Det är konstigt. Det är konstigt, men jag trodde att du var en lugn, trygg, snäll nallebjörn. Precis en sån som jag behöver just nu.
Någon ensamstående som var bra på mat och någon som hade Porsche och kontakt till en hotellsväng. Jag vill åka på semester i Skriptan. Man borde ta på lyperna på dem. Hurra! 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 Da-da-ban-dan-dan-da! Grattis! Ja, snart dags för restaurangskolan då. Kola ner lite. Morgan ska bli kocken, visst? Då får du käka gratis. Åka till Frankrike på praktik, det ska jag greja. Jag må leva ut i hundrade år. Jag visst ska hon leva ut i hundrade år. Vet du att idag är det 31 år sedan jag kom hit? Nej, vad roligt. Och i 13 år har jag skött det här pensionatet själv. Vad roligt. Det är 13 år sedan Sven Tegesjö dog. Vad roligt. Så. För ett halvår sedan kom Svens gamla bror tillbaka efter en massa år på sjön. Och nu dyker plötsligt sonen upp. Vad nu han vill. Janita badar. Nej, hon sitter där uppe i annexet. Bra! Så att han arbetade ju slet och i sitt anletes svett då för att få råd med den här villan då som hon prompt skulle ha då. Så att ja, och då gick ju hon hemma då tillsammans med snickaren då som byggde. Ja, så att när villan blev klar då så, ja då äkta maken han fick ju aldrig komma över tröskeln. Det var ju hon och snickaren då. Maken bor i en etta. Alltså, karlar. Nej, jag vet inte. Här framme fan första gången som jag känner att jag är på rätt plats vid rätt tidpunkt. Det här var inte så dumt. Det är något konstigt med bensinen. Det är inte så jävla konstigt med bensin. Du ska helt enkelt ge fan i moppen. Du vet, det här stället kan bli redan guldgruvan. Det finns ingen annan på flera mil. Det bara vinka in dem. Tyskarna, japanerna, holländarna. Det finns en jävla massa holländare. Tanka, äta, skita, sova. Men vi måste vara smarta. Vänta in rätt tillfälle. Som gäddan i vassen. Nej, men de tror stället fortfarande är någonting. De har köpt parabolantenn och glassbox. Och du tänker de bygga någon jävla veranda också. Jag har bensin med mig. Det är inte farligt. Jag tycker bara att det är bra att han är med. Hallå? Nej, det hörs jävla dåligt. Det ligger ju så fel det här stället. Nej, men det måste du förstå, älskling, att jag måste ha fram pengarna nu. Ja, det vet jag, men jag är för fan snart 30. Nej, det får bli imorgon kväll, jag måste härifrån. Norrlandspärlan? Ja, vänta ett ögonblick. Det är från hotellet, det har jag glömt säga. De har ett bröllop nu till helgen. De vill att vi ska ta det. De har visst dubbelbokat. Just den här helgen. Det är väl inget speciellt med den här helgen?
Tänk ett bröllop, precis som när du var liten. Det skulle vi behöva nu när vi har köpt han parabolen och allting. Och så behöver vi mer serveringshjälp. Dubbelbokat. Ja, jag hörde det ska bli bröllop imorgon. Och? Ja, det är främt. Att det rör på sig. Men lite av det andra också. Och det blir väl alltid lite intäkter kan jag tänka. Ja, Anita ska träna. Träna, varför då? Ja, alltså hon ska hjälpa till. På bröllopet. Är det någon drag i de här? Höj ett fan. 2,5. 2,5? Ja, i månaden leasing. Ja, visst. Jo du, vi satt och snackade igår kväll och sa just det att det här stället skulle passa oss. Och köpa alltså. Skojar eller? Nej. Vad ska du med det här till då? Ja, det vi trivs här. Och det kanske inte är så dyrt heller. Att köpa alltså. Jag har inte råd att sälja just nu. Ja, men det skulle för sitta här inne och ruttna. Va? Men jag lärde ju på ett kick. Nej, lägg av! Tänk Sven då på sitt sätt. Den där gången då han precis köpt var och jag kom hit. Ung och dum var man och skulle servera då på Sven och Majs bröllop. Vilka bröllop vi hade. Nästan ett i veckan. Och då har vi en begravning om dagen. Han sa att huset och rörelsen skulle jag ha. Vi jobbar slet. Det måste slitit för det här. Ja, Lisa! Jackan. Riten. Jobba bra du och din brutta. Tack! Hur fan kan gasa att du som är så ful och så snygg tjej? Jag har en gammal bil. Kom. Ja, de hade ju slagit på stort och givet och köpt ut och planerat. Ja, sen på kyrktrappan då så föll brudgummen ner och då. Ska ske. Coola ner det.
Är du 26 då? Fort ur sängen! Det här ska ske. Där är det ju. Såg du Anita? Nej, huset är mitt. Det är jag som ska ha Norrlandspärlan. I min tur nu. Jag är ju för fan snart 70. Kom. Kom. Det går en sväng. Och röker. Hårt arbete, vet du. Det är det enda som gäller. Jag undrar hur mycket man ska öppna med. Du, vi pinkar i kors så blir det vackert väder. Vi kan få det billigt. Man försöker sälja förut, fast det är ingen som vill köpa. Ja. Hörru, vänta, vänta ett tag. Vem har sagt det? De vet väl inga om den nya vägen. Bra. Du, ja. När du flyttar hit sen, ska jag stanna här hos dig då? Visst. Bra, för jag vill vara hos dig. Det är det grejen, alltså. Nu gäller det bara att få med Anita på det här. Jag vill bli av med henne. Hon är inte bättre än mamma. Ja, jag tror hon börjar trivas, ja. Hon tyckte det var skoj att servera. Och jag tycker om henne. Du drar det till den där sura typen, du. Det är nog mer som är skum. Ja. Tjena, Bosse. Vi letar just efter dig. Huset är mitt! Nu jävlar ska du och jag reda ut vad som är sagt och inte sagt. Jag ska bara gå och pissa först igen. Ska vi ta gammelgäddan imorgon då? Gammelgädda? Mm, jag tänkte att du kanske gillar gäddor i vassen. Du kanske skulle åka hem ändå, i alla fall. Var ska jag sova ut? Jag är helt slut. Slut? Vadå? Nu ska visst bli fint väder imorgon, säger han. Vad är herr Pfeiffer? Vilka är era för honom? Han har sendrag. Kan man verkligen lita på att ni kan köra den här maskinen? Jajamensan! Det är fan i bensinkran! Vänster! Höger!
Fram. Tack, tack. Går du med? Kör. Hon då? Nej, det tror jag inte. Du vet, hon gillar inte sjön, ser du. Gud, vad skönt det ska bli att komma ut på sjön. Ja. Tonfisk. Slundra. Haj. Gjorda på helt andra vatten. Ja, ja. Ta av dig skjortan, Bosse, så får du lite färg. Båten och bryggan, hör de till dem? Varför är du så kåt på att köpa? Nej, jag tänkte det skulle vara lagom. Lagom? Du är för gammal. Vadå för gammal? Vet min farbror? Han med moppen, Pfeiffer. Han som har byggt båten. Det gick inte sjöss. Farsan snodde morsan för han. Satte farsan mig och morsan i en lägenhet i stan. Medan han låg här ute och knullade på fru Hansson. Nej, jag tänkte att det skulle inte vara helt omöjligt. Vilket? Ja, köpa menar jag. Jag vet ju inte hur du ställer det rent prismässigt, men... Nej, det är inte helt värdelöst det här stället om du tror det. Det går ju för ut en hel del pengar på det. Ja, för fan, det var inte det jag menade. Man vet ju aldrig. Ja, rätt vad det är så vaknar man ju upp en morgon och... Så har de dragit en kraftledning eller något över bocken. Knappast. Nej, jag bara skoj. Oj. Skynda dig på för fan, Bosse. Dra igång motorn nu. Morgan, ta emot. Du vill ta emot här. Ja, vad tycker du? Vadå? Jag vill köpa ställe och börja arbeta. Ja, men arbetar inte. Då får du komma med ett bra bud. Tixi! Jag skojade tegan. Hörru, var står du nu någonstans? Nu låter du ju skitbra. Ja, skicka dem. De är på väg, ser du. Jag kan inte simma. Inte jag heller. Ja, det är bra. Du, Evert. Så vill jag minnas dig. Nog hade vi våra duster i kommunen. Som till exempel nu senast om den nya vägen. Det var vad vi alla tyckte. Kanske en något onödig och konstig idé. Och vi vet nu alla att det projektet kommer aldrig att genomföras. Utan gå med dig i graven. Nej, jackan är för liten. Ja. Har du tänkt ut någon? Jag får en pris i det. 1 + 5 + 5. 1 + 5 + 5? Men 500 000 på pappret, 500 000 svart. Svart? Ja, svart. Vart ska jag jaga? Jo, miljoner.
för det här råttbot. För gammal. Vad fan menar han med det? Han skoja. Skoja? Skitkul. En av fem plus fem. Va? Ja, det är bara en prisidé. Så här ska du göra. Lyssna noga. Tacka nej till Tegsjös bud. Alla vet att han vill sälja, så han mjuknar förr eller senare. Bjud 400, 500 000. Pengarna får du säkert låna av någon bank när de får höra om den nya vägen. Och sen ser du till att jag och syrran kommer härifrån. Klart slut. Hej! Det är synd att du inte har några riktiga hundar. Ja. Bergström! Kom hit! En Wurster Turbo. Ja. Den här får du låna om du hänger med. Ja, jag är ju ingen jägare. Det är helt automatiskt. Du behöver bara trycka av geväret, sköter resten. Det är naturupplevelsen som räknas. Kom igen, Bergström. Sitt ner. Så börja inte nu förrän jag har kommit runt och titta på klockan. Okej. Jag håller med. Nej, nu stannar du här. Nu ska drevet vara igång. Ja, hörru du, vi har grunnat lite på den här prisidén. Ja. Ja, jag tror jag har ett förslag som du skulle gilla. Mm. Hur skulle det vara? Nu delar vi på oss. Ja, för fan. Delar vi på oss? Ja, för fan. Ja, men dela på er då. Ja, för fan. Lägg av! Bravo! Vilket jävla skitställe. Det här är min farsas nya projekt. Jag fattar inte om morsan kan få tag på sina idiotiska karar. Men de andra i alla fall var det snygga. Nej, nu skiter jag i det här. Barnsklär i farsa får man ju leta efter. Kola ner. Bättre farsa får man leta efter. Var är Bosse och Morgan? Ute och jagar. Jagar? Men Morgan jagar väl inte? Nej, han är jakthund.
dig imorgon. Kan du visa mig tillbaka? Om du inte skjuter det. Nej, jag lovar det. Det funkar i alla fall inte. Trevlig resa då. Och lycka till. Jaha. Så kan det gå. Skitgullig. Hur långt tänker du gå? Vadå? Hur fan kan du använda grabben som jakthund? Bara för att du vill ställa dig in. Jag är trött på det här. Jag undrar vem som ställer sig in. Dina jävla kjolar blir bara kortare och kortare. Ta dig arslet. Se upp du så inte handen dit. Nej, förlåt, jag bara skojar. Jag tycker att du ska sluta tjata om det här jävla stället. Går du fortfarande kring och tror att du ska köpa det? Ja. Varför det? Grabben din, vad ska bli av honom? Jag ska ta över. Jag vill åka till Frankrike och käka gratis. Jag tycker att du borde fråga din mamma först vad du ska göra. Jag har inte hon någonting att säga till dem. Alldeles för mycket. Du går ju bara omkring och drömmer. Vad är det för fel att ha några bollar i luften? Hajar du inte vad vi har på gång? Vi har semester. Mm. Det där tror jag har helt fel. Men ta bara långfärdsbussarna. De ringer från Stockholm. Stannar i natt, vill ha mackor. 25 köttbulls. 50 räkor, ostfralla kanske. Jag har varken tid eller råd att slita ut min semester på det sättet. Skyll dig själv. Varför är du så svår? Mm. Vad håller du på med? Drömmer. Om något eget. Fan vad du äter. Varför ska man ha så mycket projekt för? Vilket påminner oss om att det är vägen och inte målet som är mödan värd. Så vill jag tillkännage att torsdagskretsens tisdagskaffe är framflyttat till onsdag. Så kommer den här jävla dåren och springer rakt på mig. Hej, då drar vi. Tjena, tack ska ni ha, tack ska ni ha. Tack och lov. Tjena, Bosse. Ska du skriva då? Vi har pratat om det där. Vi säger nog nej till den där priset, Demi. Ja, jag förstod det. Du har inga pengar. Vi bjuder 500 000. Rakt av. Jag grejer lite fint check så kan vi snacka. Du står för dricka. Nej, jag grejer allt det här. Vad tråkigt det där som hände. Ja, nej. Att du läker. Jag tänkte på doktorn, ja. Han var ju så ung. Ja, då får jag önska er hjärtligt välkomna tillbaka då. Nästa sommar. Var inte den där jackan lite för liten? Den då? Okay.
Glöm inte saltet. Saltet. Salt. Tjena! Jag har fått igång bilen. Det var ju en skitkopp. Tack. Du skulle bli kock, Bosse. Bosse är kock. Va? Jo, ja. Visst. Ta lite mer. 500 000. Vad har du för bank då? Bank? Jo då. Vin. Vin. Kommer strax. Kryper inte du på ikväll så gör jag det. Jag har alltid tyckt att det är så jävla jobbigt att vara här. Jag tror att det är bara för att du är här, Nita. Tegelsjögruppen, vi har ju etablerat oss mer och mer på västkusten. Havet. Säl då? Vad fan ska du ha det här till då? Bosse tänker göra det till Pesons vägkrogar. Vad ska du göra, sa du? Motell. Vad ska du få bilarna ifrån, den jävla dumskallen? Men det är ju nya vägen. Nya vägen? Nej, hon skojar bara. Den nya vägen, det är ett sånt här rekreationsprojekt. Hälsa hem och... Sen verkar gå dunder med begravningar. Snart färdig dött här. Vinbosse. Shit. Men Bosse, han har väldigt mycket projekt. Nu är det lilla Anita. Har du några projekt då? Jag vet vad jag skulle vilja. Nej. Berätta. Jag skulle vilja spöa upp det, din jävla småhandlare. Ta det lugnt. Hon skojar bara. Skojar väl inte? Det är ju han som skojar med oss. 2 miljoner, va? Du driver ju bara med oss. Fattar du inte det? Du driver med alla runt omkring dig. Och stället är inte värt mer än 200 000. Hämta papper och penna. Högst. Och vin. Ja, vin. Sätter ni. Skriv. Skriv då. Ta hit. Därmed överlåter Per Arne Tegelsjö säljare fastigheten. Bosse, lyssna på mig. Utsikten. Till, vad heter du då? Bosse. Bosse? Ja, Bo Roine Persson. Jag har fått igång bilen, vi sticker. Vänta. Köpeskillingen ska vara 200 000. Så, skriv. Ja, för fan. Ska vittnen. Kickan! Farbror! Nu är du glad nu, Bosse.
Ja, la la la. Bra, Kika, kom hit. Du ska skriva på här. Hej då, Paul. Kiko, Kiko, Kiko. Skriv. En liten le. Så. Farbror. Tack. Sen. Nej, det skriva först, titta sen. Jo, först titta sen. Bra! Han är bevittna har jag sålt rubb och stubb här till Boroine Persson. Är du glad, Bosse? Kan du inte vänta lite då? Jag kan inte hänga med, jag är precis köpt. Ställ... Annie. Du är så konstig. För snackar om att du vill köpa. Och sen när du får, då vill du inte. Tycker jag är lite konstigt. Du vet, det där är lite komplicerat. Jag tror att han är lite bättre när du vuxit på det lite. Va? Vi har bara räntorna. Ja, men den nya vägen då? Ska gå ut en sväng och röka? Men lilla Per-Arne, vad gör du? Va? Det blir bäst så här. Vadå bäst? Jag trodde du hade så. Försäkringen betalar bättre än den där jävla Jönsen. Så vi bara se till att alla kommer ut också. Försäkringen? Den har inte jag betalt på flera år. Vad säger du? Nej, jag tyckte det var viktigare med läsningavgiften för glassboxen och handparabolen och allt. Sven. Det blir ta mig fan fel hela tiden. Det blir aldrig något för mig. Kanske inte var rätt tillfälle vid rätt tidpunkt. Bättre farsa får man leta efter. Undrar varför Bergström försökte skjuta sig. Var du sjuk? Hade han inget tillfriskningsprojekt då? Har du tänkt på att när man dör, då måste man ju komma någon annanstans. Men där kan man ju inte vara. I all evighet. Då måste vi fortsätta någon annanstans. Någon annanstans. Men någon gång måste det ta slut. Ja. Det där, vet du, det är som att dela en grej. En krona. Det är alltid en bit över när man kan dela igen. Och igen. Nej, sånt där får man bara tänka på en stund i taget. Sen måste man göra något annat. Annars blir man tokig.
Men man måste väl ha lite projekt under tiden. Vad i helvete? Kom! De är kvar där inne. Hej, hej, hej! Oj, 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 oj! Har någon ringt brandkåren? De hinner aldrig hit. Måste vi försöka släcka? Släck du stället i ditt. Va? Ja, affären är ju redan klar. Vadå? Det brinner ju upp, ja. Du har ju köpt det. Nej, jag ångrar mig. Stället är ditt. Det är ditt. Nej. Jo. Nej. Det finns det papper på. Var då? Va? Helvete. Pappret. Akta dig! Släpp, kärlek! Han är så lik Sven. Farbror, du såg pappret. Fickan. Om du bara hade skött ditt och betalat försäkringen. Jävla hora! Stanna! Öppna när du hörde den! Stanna med! Ta huset dit! Ta huset dit! Jag behöver det! Jag behöver det! Farbror. Hallå? Erik, lilla. Hallå? Hör du mig? Det är Alma. Erik. Du måste ta honom till sjukhuset. Hjälp honom då. Hjälp honom. Akta skjortan, den är ny. Vi hörs om det här. Det är det. Lika bra att ge sig iväg då. Till Stockholm och salladsluncherna.
ni kan väl i alla fall titta. Kom nu. Det här vore något för oss.